Hej folk och välkomna till en helt ny video. Jag har tänkt att vi ska spela Beastworm Simulator som ni många har rekommenderat. Och vad i hela... Vad är det där för... Vilket knasigt spel. Det här, jag gjorde lite misstag. Jag hade spelat in en Blocksberg-video innan denna där jag byggde ut mitt garage. Jag hade spelat lite här i Beastworm. Jag har spelat lite samt ihop 400 honey. Det är allt jag hann göra innan jag märkte att jag hade spelat in min röst. Tyvärr. Men så det jag, allt jag hade gjort nu är att jag hade gått. Skaffa lite honey här vid fälten. Jag tror ni flesta vet hur man spelar spelet. Man skaffar lite honey här. Och då kan vi se att vi får ungefär 4-5 per sekund nu. Skaffa mer liksom, pollen innan vi kan göra det till honung. Sen vi får 200, vilket är vår max vi kan hålla. Så går vi till vår beehive, vår lilla bikupa. Och så gör vi så att vår bi kan göra honung nu. Så om vi väntar nu så kommer den ta all vår pollen. Så kommer den göra... Jaja, ni ser den högst upp där. Nu gör den massa honung. Så där. Så jag vill köpa en ryggsäck för 200. Nej, det känns inte som det räcker riktigt. Hej, 650. Och får vi, vad är det? 750 mer honung. Ja, jag antar att vi samlar upp till 600 då. Så att där. Jag har nu över 600, vilket jag menar jag har råd nu. För den där verksamma en burk. Hej. Ja, det är en burk. Så nu, kolla! Aha. En burk här. Så nu kan vi skaffa 750 pollen innan vi måste gå och göra en honung. Och där är vår pollen full. Det tog riktigt lång tid, så jag tror vi måste skaffa lite mer bin. Men jag vet inte riktigt vart man gör det. Men jag antar vår bin gör att vi kan tömma vår ryggsäck snabbare. Den är ganska långsam. Men jag tror man kan skaffa det där borta vid den här björnen. Väldigt osäkert dock. Kolla hörni. Vi har tömt hela vår ryggsäck nu och vi har över 1000 i honung. Vilket jag tror vi kan skaffa lite bra ägg. Vänta, det här kanske är vart man skaffar ägg. Open shop. 1000, visst. För ett ägg. Och så måste vi dra det igen till vår lilla ställe här, så om vi drar den. Okej, ett vanligt bi igen. Men bra, okej. Vi ser. Om vi går vidare hit så har vi en björn. Vad gör han? Hi, I'm Blackbear. Han är en svart björn. Och han ska... Vad är han vill mig? Så jag måste skaffa 100... vad är det? 100 pollen från det här stället. Antar för det är en massa sunflowers här. Så vi antar vi bara går här och skaffa lite mer pollen. 100 skaffar jag snabbt. Där, okej. Okay. Där står gå tillbaka till björn. Vad jag får för det här. Hej, vad får jag? Vad är det där? Är det 200 honey? Antar det. Jag vill ha mer quest. Se, vart är det? Är det från detta? Jag så måste ha 250 härifrån, okej. Okay. Ja, men vi kör på.
där hörn. 250. Då ska vi gå vidare till björnen. En väldigt rolig, hans ansikte som en macka nästan. Jag får se, hej. Vad får jag? 400, okej. Okay. Vad vill du? Jag fyra, okej. Okay. Ska vi ta ett silverägg om vi klarar det här? Okej, okay, vi ska skaffa 500 pollen. Och då kommer han ge oss ett silverägg, vilka såg i butiken finns. Och det kostar 100 Robux. Så att, okej, okay, jag antar att vi kommer gå och skaffa 500. Okej, okay, så jag har nyss tömt min ryggsäck. Så att vi går och skaffar 500 så det inte skulle vara så lätt. Men, vänta, vad är det som händer nu? Vi får massa pengar. Vad händer? Vi har pengar överallt. Vänta, vad är det någon som gjorde en honungsstol? Vi har 5000. Va? Vänta, vad? Vi har 5000 honung. Det där är galet. Så där så har vi 500 och då går vi till den svarta björnen igen. Och så ska vi få vårt silverägg den här gången, för jag har ju bara två liksom, vanliga, inte så ovanliga bin, men vi har ett bättre bi. Okej, okay, jag fick 500, vi har nästan 6000. Okej, okay, får se. Vi är ett ägg eller? Hur många bin har inte han? Okej, okay, i alla fall. Jag vet väldigt lite om det här spelet. Ni får gärna komma ner nedanför vad allt är. Men jag ska få bättre tool om sig så. Jag kanske har en bättre backpack, men jag vill ha en bättre liksom sån här tool. Vi kan köpa denna. Nej, vi har inte råd med de här. Så antingen får köpa en magnet 5000. Kolla hörni. Kolla. En magnet nu har vi. Kolla, vi får tjäna jättemycket. Det går ju som på räls. Och sen vår quest att skaffa från röda. Och det finns där borta väldigt mycket. Så att jag antar att vi går och tömmer. Åh, våra binlevelar. Åh, coolt, okej. Men jag är väldigt förvirrad som över det där ägget. För han sa att han skulle ge mig ett silverägg. Men jag ser inget silverägg någonstans. Jag kan väl läsa fel, men... och nu tycker jag att vi går och skaffar mer vid de röda blommorna som är här borta. Jag har aldrig varit där förr, men det ska finnas många... Åh, vad många... Vänta, vad är det där? Va? Men där kan vi attackera. Aj! Attackera den! Jag har ungefär varför det är ett så här svårt uppdrag, för den kommer ju att attackera. Kan mina bin döda den? Ja, det gjorde den. Vad fick vi? Så här jordgubbar och allting möjligt från... Ja, men då är det de här farliga ställen liksom, för att vi är så fiender, det tror jag aldrig. Där, nu har vi skaffat 600 pollen. Vänta, här är så här biljett. Och då kan vi instant liksom göra vår pollen till honung. Ah, coolt. Ja, men då sparar vi på våra biljetter tills vi verkligen behöver det i något tillfälle. Men jag får se. Vad vill du mig? Jaha, det är två mer uppdrag tills vi får ett silverägg. Du vill att vi ska... 1000 pollen från en blåa. Finns det ställe? Ah, där borta hörni. Eller det är liksom blått där borta, så antar det finns här mer blås blommor där. Vi går dit. Vem är du? Och här finns en lite gömd. Tackar. Och det är tre biljetter. Och vad är det här? Är det ännu mer uppdrag eller? Eller, jag får se. 500 honey tokens, vad är det? Är det ännu här? Och vad läskiga. Attackera dem. Okej, vi antar vi ska vara 1000 härifrån. Men då, jag skulle gärna kunna tänka mig att spela in mer av det här. Så om ni vill se mer Beast Rom Simulator så skulle ni gärna skriva ner för i kommentarerna. Och ni, en blå, måste dörran. Sådär. Så ska vi skaffa mer. Från de här blåa blommorna. Och nästan uppe i 1000. Där, eller? Där, ja, okej. Okay. Ska vi gå och skaffa ännu mer. Så om vi går till den svarta björnen här borta. Att vi ska ha ett uppdrag till. Tills vi kan få det där silverägget. För det låter väldigt spännande. Hej, svarta björn. Ett till quest, okej. Okay. Du ska ta... Okej, okay, så vi ska ta... 1000 på varje ställe. Antar vi får göra det då. Och skaffa mer ägg. Jag tror det kostar 1000. Okej, okay, det blir dyrare för varje gång. Okej, okay. Öppnar vårt ägg. Vi lägger det där nere.
Okej, ett annat vanligt bi, men nu missar jag 3 bin och skaffa mer. Och det verkar som den där symbolen där borta berättar att vi måste ha 5 bin för att komma vidare till nästa område. Och just det, min tanke är full. Får gå och liksom, så där så är vi tom. Och så går vi och hämtar mer härifrån. Och medan vi är på väg till blåbärsfältet, tror det heter, så vill jag bara berätta om att jag har sett att det finns en person som har, som från ert syn, exakt samma namn som jag, och samma outfit, som också heter Olof TV, men är fake. Och ni kan se att det är fake beroende på, eller på det, på att om ni går in i kamraternas grupp Roblox, så finns det, så är jag den riktiga Olof TV i en viss speciell rank där som är kamraterna. Så om ni ser en fake Olof, kolla om den är, om de är med i den gruppen och vilken rank de är i. För alltså, det är väldigt många som är förvirrande över vem som är vem. Och så bara för att göra det bättre för er, så är jag den riktiga är i gruppen och är i kamraternas rank. Och jag tycker vi använder den här för att...